Då ska vi se här. Vem är det som ringer in nu och var kommer du ifrån? Felicia, jag är från Nacka. Du sa Felicia, va? Ja. Ja, vad bra. Felicia, du, jag tänker så här. Vi ska prata vidare, men jag skulle vilja veta vilken låda du tänker ta först. Två. Okej. Okay. Felicia, vad tänker du? Varför tog du just tvåan? För att min sambo sa det. Då ska vi se om han hade rätt. Om han har rätt, blir du glad då? Ja. Ja. Vi slänger på en färgfemma. Ja, samarbetet gav utdelning där, Felicia. Vad heter sambon? Ja, Daniel. Daniel. Du, Felicia, du ska nu få välja en siffra mellan 1 och 25 eller ett nummer. Och så ska vi spela färgfemman. Det gör man ju fram till dess att man får dubbla färger. Då är det ju färdigt. Ja. Mm. Vilken ska vi ta? 17. 17. Och då tittar vi här. Du, vänta. Jag glömde ju fråga dig en sak. Du har ju tagit 17, eller hur? Ja. Varför valde du 17? För jag frågade ju förut med tvåan. Ja, det är året min son är född. Vad sa du? Det är året min son är född. Just det, 2017 alltså. Ja. Vilken tur att han inte föddes 2016. Vet du varför? Nej. Därför att du har vunnit 1 miljon. Det är för häftigt detta, alltså. Det är så sjukt. Alltså Felicia. Ja. Är du kvar? Jag vet inte riktigt. Alltså tänk dig vad dina pojkar i din familj och du har gjort nu. Ni väljer tvåan på grund av din sambo. Du väljer 17 på grund av din son, eller er son. Jag säger bara stort grattis. Hoppas ni får en jättefin, normal, lugn söndag. Ja. Hej då! Hej då!